här är bara Sagan-gränsen med alla lastbilar som står på kö. Vi har passerat säkert 150-200 stycken redan. Så det här är allra sista innan vi kommer fram till gränsvakterna. Här lite längre fram. Hello! Hello, hello! You've been taking that bad? How are you on that ship, baby? Just نه خیلی دارم میرن آمریکا. خوبه من تو یادآوری میکنی نه وقت اشتباه نرن. شمارش معکوس از اینجا دیگه شروع میشه. 100 متر 90 80 دیگه باید خاموش کنیم. خداحافظ.